God morgon hörni, välkomna till en ny flyttvlogg här i New York City. Alltså hörni, jag blir jättestressad nu. Alltså, först och främst ser jag ut som ett grönt, typ ofräscht äpple. Men det är okej, jag ska komma in i duschen snart. Mama kommer idag. By the way, det här är min fina lampa. Den är så fin, vi gillar den starkt. Skarpt, starkt, allt sånt där. Och en annan side note är att jag kom på att, ni vet den där killen jag dejtade som 35, jag kom på exakt vem han är lik. Och han, vilket inte är så dumt i och för sig, men ni vet han som spelar, er som gillar Marvel, jag är ett Marvel fan men ni vet han som spelar Loki, Tom Hiddleston, något sånt. Han är jättelik han, den där 35-åringen som jag inte pratar med förresten, utan nej, han är ett minnet blott helt enkelt. Det roliga är att när jag var på den här dejten med alltså 35, då har jag tagit en video på honom. Alltså han ser ju klart och tydligt att jag filmar med min telefon bara, inte min kamera. För jag tänkte såhär, jag kommer aldrig träffa den här människan igen. Så jag har alltså tagit upp min telefon och filmat en snapchat med honom. Liksom en snapchat, hur gammal är man? Jag har filmat en video på honom när han ska mata mig med tuna tartar klockan 1 på natten. Alltså det är så speciellt, alltså det är så speciellt. Jag vet inte varför jag kommer att tänka på det. Vilken bra start det varit på den här vloggen. Bara massa, alltså jag säger massa konstiga saker efter varandra. Men i alla fall, idag är det tisdag. Och jag sa ju nyss att jag är lite stressad. Klockan är snart 12. Mana, min bästis, landar. Hon flyger från Stockholm hit. Hon ska vara här i en vecka. Så ni kommer se det massor. Och ni som har följt mig i flera år vet redan vem Mana Chanovas är. Men hon ska i alla fall komma hit, hennes plan landar 13:30. Och jag fick precis 2 meddelanden av DHL att jag har 2 jumbo-paket som ska komma hit. Så att jag tänker att ni ska fänga med på min dag, men innan vi gör det så fick jag 2 paket med mitt matbord och då den här nya lampan. Så jag tänker att jag klipper in de klippen här. Tjena kompisar, jag vloggar inte idag, men jag har fått 2 paket. Så jag tänkte att vi ska ta in dem och öppna dem. Min dörr smälls igång varenda gång. Helt sjuk. Det här är mitt matbord och min lampa. Så jag tänker att vi ska öppna det tillsammans. Jag vet inte om det bara jag, men jag, gud vad nära på att skära mig. Jag älskar att se en andra öppna paket. Så jag tänker att ni ska få se mig öppna paket. Och det här är då alltså min lampa som jag ska ha i sovrummet. Och på mina nattduksbord. Som jag klipper in en bild på här. Men de kommer inte än. Så att jag får, vet inte vart jag ska ha den här lampan så länge, men det här vet inte ni om mig, men min, alltså, fobi är bomull och sån här. Alltså jag ryser så mycket när min kropp. Hör det här ljudet. Är ni redo att se min nya lampa? Alltså den här är så fin. Den passar perfekt i mitt överkast som jag har. Och den är vit keramik med såna här beige detaljer. Och sen en genomskinlig sladd, vilket jag gillar, för att annars jag gillar inte när sladden syns. Och sen till då är den bara en sån här beige lampskärm. Den var lite mindre än jag hade tänkt mig. Jag tänkte att den skulle vara ganska stor. Men vi får se hur det här blir. Det blir säkert bra. Jag får testa helt enkelt. Och det bästa var att man fick med... Alltså förlåt, men jag tycker att det är hemskt. Så. Det bästa var att man fick med en sån här glödlampa också. Så att vi ska testa och se hur den ser ut när den är tänd. Jag har gjort något fel. Jag vet inte riktigt vad. Nu vet inte jag om jag bara är lite trött och dum. Men den här ska väl ändå på där. Men det är lite svårt. Den var på ner. Alltså ibland
undrar jag hur mycket brain cells, alltså, som försvinner av att jag är trött. Ska det vara så här? Nej! Det är någonting som är fel, eller? Ska det vara så här? Det var inte så snyggt. Okej, vänta, jag måste kolla bilden på hur det ska vara. Vänta. Okej, hörni, alltså, jag är så trött att det var. Jag glömde en hel påse med grejer. Och, ja, beskrivningen hur man gör. Ja, det kommer jag bli mobbad för det. Jag vet här på YouTube som den korkade tjejen som inte kan sätta upp en lampa. Men jag var bara för ivrig. Jag ville bara upp lampan på en gång. Den var jättefin. Men det är såhär jättedyrt. Okej, hörni, är ni redo för the big reveal? Nu är lampan klar. Det kan vara lite sånt här vitt på den, men bortse det då. Ska vi med den här. Wow! Vad fint! Den var så snygg. Ni får se lite närmare sen. Men jag är jättenöjd. Så ser det ut. Nu har vi ett paket kvar och det är matbordet. Alltså förlåt, men ser ni mycket plast det här? Alltså det här är inte bra för naturen. Greta Thunberg hade blivit skitar. Här är marmorskivan! Woohoo! Okej, jag har min skiva här. Och sen så det här är det som jag ska sätta ihop det med. Jag vill ha ett runt bord. Jag tycker det är så trevligt att äta middag vid ett runt bord. Konversationerna är bara 1000 gånger bättre. Men jag vill inte ha ett för stort runt bord. Så därav är det inte gigantiskt. Nu ska jag öppna upp det här. Ursäkta kaoset där. Men, kolla! Jag ska försöka visa er mitt nya bord. Det är så fint. Jag ska filma så ni får se lite bättre. Kolla vad fint det är. Alltså det är så snyggt. Och sen ska jag ha då Bikrea-stolarna till. Och sen här inne. Så här borta med lampan. Jag ska inte, det här är bara barstolarna som... Jag har inget nattduksbord för de kommer lite senare. De kommer den 20 januari tror jag. Jag hoppas att de kommer tidigare dock. Men kolla hur fin den här lampan är. Den är så fin. Tanken var att det ska matcha med mitt överkast som är liksom lite beige skimrigt typ. Och det gör det alltså perfekt. Men det syns bättre i verkligheten. Sen nu börjar det bli eftermiddag så det är kanske därför ljuset ger upp på mig. Ja. Sedan hörni, så var jag handlat igår innan att Mana skulle komma. De klippen när jag organiserar och handlar, tänker jag att de kommer in här också. Hej hörni, jag är på matbutiken och det är någon stor brand där utanför. Så om det blinkar så är det brandbilar. I alla fall, hör ni? De har jazzmusik och den här matbutiken ligger precis i mig och den är så nice. Så jag tycker att vi ska handla lite hem. Och sen inte för mycket, bara lite grann. För Mana kommer imorgon. Och jag tänker att hon kanske vill ha lite bär eller någonting när hon kommer. Så jag ska köpa det. Nu är den här musiken väldigt hetsig. Men jag vill visa er den här butiken. För att alltså USAs matbutiken är det finaste vi har. Jag är hemma nu ifrån handlingen. Det här var det jag köpte. Väldigt färgglatt och härligt. Ni kommer bara, vart är all protein? Men grejen är att eftersom Mana, min bästa kompis, kommer hit. Så vill inte jag köpa massa saker om inte jag riktigt vet vad vi ska äta och vad vi ska göra. Så att det blir gammalt liksom. Det här vet jag att vi kommer äta upp. Det är liksom, då kan vi göra avokadomacka. Jag köpte färskt bröd med tomater. Det är min favorit avokadomacka med färskt bröd, tomater, chèvre, avokado, spring onion. Och sen lite chili flakes, citron, salt och peppar. Och sen så har jag min tofurätt som jag brukar göra. Och det är med spinat, rödlök, paprika,
Också avokado. Det här är då grekisk yoghurt. Och sen testade jag en ny här. Som jag inte har smakat innan. Det är en cashew yoghurt vanilj. Så att den ska jag testa ikväll tänkte jag. Och sen min, obviously min favorit harmless harvest, kokosnötvatten. Lite färska björn. När man tänker på björnbär. Men björnbär, blåbär, hallon. Vindruvor som snacks. Bananer, alltså lite så typ. Sen här i min kyl hörni. Så har jag såna här organiseringslådor. Jag har den. Den. Det här är min favorithylla. För jag lägger alla mina vinflaskor. Som jag inte har än men som kommer. Och sen den. Så jag tänker att jag ska organisera lite och sätta er på speed. Tada, tada. Nu får ni tänka att kylen är inte helt fylld. Men här har vi spenat, vindruvor, ett grönt äpple. Här har vi bär. Och yoghurten, jag vet att den är sned. Men säg inte det, det blir arg. Här har vi lite mer. Så att det här är, och löken, ja. Så att det blir väldigt fint i alla fall. Alltså den där matbutiken i New York, det är så trevligt. Det finns, alltså den här matbutiken som jag var på då i de här tidiga klippen. Alltså det är så trevligt, de spelar bara jazzmusik där inne. Allting är så perfekt organiserat att man blir så taggad på vad där inne. Jag kan gå runt där inne i timmar. Sen är det ju för jäkla dyrt att handla. Alltså jag köpte en honung för $8. En sån här honung för $8. Alltså 80 spänn. Det är ju bo New York, ska ni flytta hit. Spara pengar, säger jag bara. Jag tänker att jag ska få undan lite här innan Mana kommer lägga fram rullade handdukar till henne så att hon har det. Fina nya handdukar. Jag ska städa lite, jag ska också hoppa in i duschen. Och göra mig lite fräsch. Kanske sminka på mig lite. Känns som ett tag sedan att jag sett ut lite så här i alla mina tidigare vloggar. Och nu när Mana kommer dagen till ära så tänker jag att jag kan göra mig lite fräsch. Sen när Mona landar så har jag gjort en bordsreservation för oss på St. Theo's. Som ni har sett i en tidigare vlogger. Den här restaurangen som är omöjligt att få bord på. Som jag verkligen vill visa Mona. För att när vi var där så var det så viktiga människor där. Att det är jättekul att sitta på den där restaurangen och bara höra vad alla pratar om. Och ingen vet vad vi pratar om för vi pratar svenska, det är så skönt. Den där managern som är skitsnygg som jag gav mitt nummer till. Han kommer jag stöta på igen kanske. Så vi ska klä upp oss och snygga, bara gå och ha en lyxig middag. Alltså det kommer så trevligt. Så det ska ni få hänga med på helt enkelt. Det kommer bara bli en fantastisk dag. Så jag tänker att vi startar den tillsammans. Välkomna, nu kör vi. Okej, jag har städat ut lite fint här nu. Men alltså jag måste visa er. Jag var på butiken idag och köpte lite dryck. Och alltså blir man typ bara inte helt, alltså frälst hela själen. Och bara tycker det här är så trevligt. Här har vi då gröna hyllan. Grönt. Här har vi då bärhyllan med lite grönsaker. Så vi har blåbär, björnbär, hallon, tomat, rödlök, äpple och paprika. Här har vi avokados, bananer. Jag gillar by the way bananer som är nästan på vägen att bli övermogna. Så det är därför jag har dem. Citroner, två olika typer av yoghurtar. Och sen här, alltså det här är den bästa hyllan. Dryckeshyllan. Obviously min harmless harvest för att det är det bästa som finns. Fiji. Vatten, alltså det roliga, alltså det är inte så att jag måste ha fidjörtat, alltså jag skiter egentligen i vad jag har för vatten, det spelar ingen roll. Och jag dricker alltid från kranen, jag har min stora vattenflaska. Men jag ville verkligen köpa dem för att jag tyckte de var så fina. Så att det blev lite vatten där, jag tycker det är trevligt om man har en gäst över. Och sen bubbelvatten är trevligt. Så att ja, då blir Micke glad när hon kommer hit, hon älskar bubbelvatten. Okej, nu är jag på nagelsalongen, jag ska göra mani en pedi för att mitt, jag gjorde det i Stockholm, men det har blivit förstört, så, eller ja, det är inget kvar. Jag biter mina naglar, så att, det är därför. Eller biter bort nagellacket, jätteäckligt. Det är en jätte weird fetish. Men jag ska göra regular pedicure och gel manicure, så jag ska välja. Jag tänker att jag kör den här färgen, den är lite magig. För det är fortfarande vinter, så jag vill inte ha fråsig. Jag brukar alltid gå för samma färg här. Det här är min gamla nagelsalong också. Jag brukar alltid köra en sån här rosa, men jag tycker att jag ska testa den.
Look who's here! Mona är in town! Och vi är på Saint Theo's. Som ni vet är den här lyxiga restaurangen som heter för att bo på. Så nu har jag tagit Mona hit. Här är jag, visar min luxen. Men nu har vi beställt in en flaska. Skål! Kanti, skål älskling! Så taggad att du är här. Och nu väntar vi bara på att alla ska rulla in så vi kan höra alla gossipa. Förlåt, alltså det här är jätteoförskämt. Nu filmar jag en blixt här så jag kommer snabb. Här är en beef gazpacho. Gazpacho eller carpacho? Inte gazpacho. Carpacho. Nu sitter vi här. Jag har min favorit. Den här jag gett förra gången också. Jättegod. Det är en beef pasta med chili calabrian oil. Och hela min outfit är från Nike. Jag har blåa, oj, superhands med svarta boots. Ni får se sen, men nu ska jag sluta filma för att man får egentligen inte ta bilder här inne. Visst är det? De har skylt att man inte får ta bilder. Så filmar jag med Blix. Okej, bye! Okej hörni, jag glömde filma min outfit men jag klipper lite bilder på det här. Jag tänkte avsluta den här vloggen nu. Tackar och bockar för att ni har tittat och för att ni gillar att följa flyktvloggen och allting. Det kommer mycket mer flyktvloggar, så prenumerera om ni vill. Få notiser när det kommer upp nya videos. Men det kommer en ny video bara om några dagar. För att jag har haft världens vloggflow. Jag tycker att det är otroligt, otroligt roligt. Så att vi ses i nästa vlogg. Puss och kram. Skumma någon.